Hej, mitt namn är Tommy Arvidsson. Jag kommer i den här filmen att jobba ett antal olika unghästar. Allt ifrån den dagliga hanteringen fram till inridningen. Hej, hej, tjej. Nu har Petit inte haft bakhjul förut, så hon var tvungen att känna lite på den här. Så, ja, det är ingen varg. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Det är faktiskt lite duftig med det. Och de moment jag tänker visa är sadling, longering, tumkörning, uppsittning och ridning. Hej du, kom igen. Det här är Petite. Hon är 3 år och jag kommer att använda henne för att visa hur jag rider in en häst. Men eftersom hennes ägarinna har gjort mycket markarbete med henne innan, så tänker jag använda 2 andra hästar för att visa hur man paddar och sadlar en häst för första gången. Och vi börjar med prinsessan. Först kollar man hur de reagerar på padden. De verkar ju ganska lugn och stadig så här långt.